I dag skal vi bake kokosboller! Og vi skal begynne med å smelte 100 gram smør eller margarin eller noe for kuttan var det i. So let's do it! Nu medan vi väntar att smöret ska smälta så ska vi börja med att hälla i havregryn. Havregryn i sånt ska vi ha gröt. Ja, okay. Du vet. Nu har vi socker här. Socker här. Lite. Nej, jag har svårt. Jag ser det. Jag tror det är okej. Förlåt då. Sådär. Vart är matskeden? Matskeden är här. Pappa! Jag ska gå och kolla till smöret. Vänta. Lite. Back! Hello! Eller... Nu tar jag den här. Det är så gott. Mm-hmm. Det här lite, alltså. Och vi tar en extra. För det är så, för gott. Det är så gott. Nu. Okej. Okay. Hur många matskedar är det? Är det två eller? Mm. Två matskedar vatten. Mm. Vill du hälla nästa? Och nu ska vi ha i smöret. Så jag hämtar smöret. Bort med fingrarna! Nej. Ja, gärna för mig. Så. Vänta, det är lite kuk på här. Så, bort med det nu. Och nu ska vi knåda ihop den här himla smeten. Då tar vi en... Så här, skit på ett. Så får han börja. Det ser ut som något barn och kräkts upp. Ja, det ser ut så i början. Man kanske kan ha en hoj. Nej, kanske. Ja, men kokos, det är eller alltså eller så. Chokladbollar. Det är liksom choklad. Och boj. Fattar du? Sen om man tycker att det inte smakar bra. Eller om man vill ha något mer så kan man också göra det. Små. Och om man nu vill ha en provsmakning. Vaniljsocker. Vaniljsocker. Men lite bäsk det är det. Då kommer man är vuxen, typ om man ska ha vuxenparty. Då
kan man ha i kaffe. Så jag tar typ 4. Jag överdriver inte. Där så får man smaka igen. Nu är jag god. Men nu är de lite kladdiga för kula. Vad ska vi göra då? Man kan göra bäcka special kokos choklad kaka slash Vill du göra slut på det där, eller? Du, jag tog pyttelite. Det såg faktiskt ut som att du tog en sked. Nej. Sådär. Nu är vi sen mot dig, så du får gärna slicka böcken om du vill sen. Nej, jag slickar skeden. Då slickar jag böcken. Då så tar man två delar. Ja, en bara. Och så tar man då kokos i den ena och sen så gillar man i den andra liksom. Eller typ, och så är den klar. Man tar kokosen i den ena och sen så tar man den så där alla som är klara liksom. Så gillar man. Och så har jag gjort två stora bollar här. Så gör vi varsin. Nu har vi två stora bollar här. Men nu, vilken vill du ha? Höger eller vänster? Vänster? I take it. För den är liksom närmast mig. Okej, då behöver vi kokos. Ja, vi har kokos. Ja, nu har vi ingen kokos. Har du pärsaker då? Nej. Men det går ju bara utan. Då får vi göra utan. Oj. Fast varför tog du två tallrikar då? Nu är det knäpp. Ska man sätta kokos på den nu? Nej. Jag gör inte såna små kokosbollar. De blir typ så här stora. Ja, men jag vill ha såna till mig. Jag vill ha såna till mina. Helse. Så ser vi faktiskt skillnad på dem. Vad är de nu? Det är synd. Här hittar jag några. Jag använder sådana här, fast de ska man egentligen inte ha kokosbollar i. Fast jag gillar att använda dem, så man ser skillnad. Sätter jag ut några. Några röda, några gröna. Gula. Och jag hittar en ballong. Några gula. Jag hittar en ballong. Kolla, jag hittar en ballong. Och så kan man lägga ballonger. Nej. Okej, nu börjar vi. Vi börjar. Jag tänker göra minibollar. Klar dit. Vi är egentligen så ska man tvätta händerna. Hehe.
Men nu är vi dumma så vi äter det. Vi är lite konstiga idag. Han är liksom... Han är liksom... Mm. Mm-hmm. Fast du får stå... Jag får stå på min stad. Bredvid. Liksom vi är... Idag. Ja, ni fattar. Fast det är också jobbigt att tvätta händerna tycker jag. Mm-hmm. Fast det är roligt att slicka av händerna. Kladdy kladd kladd kladdy kladd kladd kladdy kladd. Kladdy kladd kladd kladdy kladd kladd kladdy kladd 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 kladd. Det här är långt tråkigt men det är kul. Det här är kladdigt. Alltså antingen är så liten. Alla mina kokosbollsmetar blir antingen för kladdiga eller för typ smuliga. Stora. Då tar jag då. Vilka ser bäst ut tycker du då? Jag vet inte. Dina är liksom mer stora, mina är liksom små och söta. Då får jag mer utav mina. Eller du får mer liksom. Mer, man får mer liksom. Stora. Oj. Jag fick 1, 2, 3, 4, 5, 6 typ. Ja, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Det är 3 gånger 3, seriöst. Oj, jag borde sätta ut lite flera. Jag har ganska många kvar. Liksom. Eller så snor jag dem. Eller så smeten. Nu har jag ingen tröja någon smet kvar. Mm. Nu får du vänta på mig. Jag är lite lång. Eller det är bara för jag har små. Nu. Men. Oh, det här är roligt. Nu så ska vi lägga in dem i fysen. Vi kommer strax tillbaka när de är klara. Nu är vi tillbaka. Det har gått en kvart och kokosbollarna är klara. Så ser de ut. Eller chokladbollarna. Okej, tar du en så tar jag en. Tar du mina? Ja, så tar jag en av mina då. Tjena, här. Nej, jag har den där. Oj, hoppsan. Tar jag den här. Eller jag tar den här lilla. Eller? Tar jag den mina. Och vad goda de är. Är de inte goda? Jag får smaka dig. Får du smaka mig? Jag delar den här. Nej, jag delar den här. Så. Jag gillar det här. Stor. Smakar likadant, för det är ju samma smet. Det här var nog över då. Så vi hoppas att ni ger en tummen upp och prenumerera eller ja. Så ses vi nästa gång. Så hej då.